Suite itt a Ponesta. Bestem följande funktioners maximim punkt eller minimi punkt. Det är som gör att genom att rita graferna. Det kan ni göra säkert. Vi kan rita graferna. Men jag ska visa till er att ni behöver inte rita graferna. Jag ska visa genom att använda min miniräknare. Casio FX9750 eller göra det algebraiskt. Så börjar vi med algebraiskt då. A där. Så kan vi göra så här. X upphöjt till 2 minus 2x är lika med 0. Okej. Så kommer ni ihåg PQ-formeln innan? Så har vi PQ-formeln där ju finns den här. X negativ pi genom 2. Den här som vi behöver bara. Alltså ni behöver inte den här. Pi genom 2 upphöjt till 2 minus q. Ni behöver inte den här delen. Okej? Det är bara den här som ni behöver. Så som jag sa innan så maximipunkt eller minimipunkt hittar vi i symmetrilinjen. Okej? Eller tvärtom. Okej, vi ska titta nu. Så har vi x är lika med vår pi är negativ 2. Så har vi negativ, negativ 2. Genom 2 så har vi 1. Så det betyder att vi kan hitta y är lika med x upphöjt till 2 minus 2x. När x är lika med 1 så har vi y är lika med 1 upphöjt till 2 minus 2 multiplicerat med 1. Så har vi negativ 1. Så minimipunkt här är 1 och negativ 1. B. Så gör vi likadant. Så har vi 4 minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Plus x upphöjt till 2 där. Plus x upphöjt till 2. Så har vi. Vi behövde inte göra det egentligen. Ja, vi gör. Och så visar jag till dig. Det här är en annan variant att göra det. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 4. Tar vi rutan ur. Tar vi rutan ur. Så har vi x är lika med positiv negativ 2. Så har vi x sub 1 är lika med 2. X sub 2 är lika med negativ 2. Okej. Vad ni kan göra här för att hitta symmetrilinje är symmetrilinje. Ni adderar den här så har vi 2 plus negativ 2 genom 2 är lika med 0. Så vi har när x är 0 då hittar vi vår den här gången är det maximipunkt därför att vi har negativ så har vi y är lika med negativ 4 först minus 0 upphöjt till 2 då har du 4 där. Så vår punkt är 0 och 4. Det är vår maximipunkt. Vi tittar på C. Så har vi där vi x upphöjt till 2 plus 2 är lika med 0. Så har vi negativ 2 där, negativ 2. Så har vi x upphöjt till 2. Ja, vi har inte där, därför det är negativ. Så den funkar inte just nu. Samma som vi har gjort innan. Vi kan göra PQ-formeln igen. Så x är lika med. Vi har inget pi, det är 0. Så 0 genom 2, så har vi 0. Så vår x är 0. Så har vi y är lika med 0 plus 2. 0 upphöjt till 2. Så är det 2. Så vår punkt är denna gången är det minimipunkt. Så har vi, vad får vi? 0 och 2. Jag ska pausa lite och så förbereder jag min miniräknare. Okej, här är min miniräknare. Jag har delat upp det så att den går in i min skärm just nu. Så vi ska se. Om vi skulle
fortsätta där, graf där då. Och sen skriver vi, jag har ju skrivit några där. Jag ska bara ta bort den. Delete är ju F2 och sen F1. Så man deletar F2, F1. Sen skriver vi det första. Vi skriver i är lika med. Det första är ju x upp till 2. X upp till 2. Minus 2x. Kanske det är bättre om jag ska använda min den här. Nej, det går inte. Vi ska göra minus. Minus där. Okej. Okay. Vi ska bara visa en av dem. Hur ni gör. Och sen execute. Sen draw F6. Där, som ni ser där nu. Hur hittar jag den där? Går ni till GSOL, alltså F5. Och sen tar vi minimipunkt, alltså F3. Så det visar att det här är 1 och minus 1. Okej, kom ihåg det nu. När jag använder min räknare. GSOL, minimipunkt, eller maximipunkt, för den delen, F3. Så får vi den. Samma sak som vi har fått innan. Okej. 1 och minus 1. Okej.